Hinduismen. Hinduismen räknas som den äldsta av de fem världsreligionerna. Hinduismen har ingen grundare. Hinduismen bygger istället på kunskap och idéer som är hämtade från andra religioner. Denna kunskap och dessa idéer från andra religioner har sedan knutits samman till en lära. Hinduismen är en politistisk religion. Det innebär att hinduismen har många olika gudar. En grundtanke inom hinduismen är att det bara finns en gudomlig kraft, nämligen Brahman. Brahman visar sig i många olika gudagestalter, som var och en av dem har sina egna egenskaper och sina egna förmågor. Detta är anledningen till att hinduismen har så många olika gudar och därmed också betraktas som en politistisk religion. Bland de viktigare gudarna inom hinduismen kan Vishnu, Kali och Shiva nämnas. Inom hinduismen finns det ingen kyrklig struktur och ingen gemensam trosbekännelse. Något vi till exempel kan hitta inom en religion som kristendom. Utan här kan det skilja mycket kring hur hinduismen utövas på landsbygden respektive städerna, men också mellan olika regioner. Samsara betyder det eviga kretsloppet. Det är ett evigt kretslopp där man föds, dör och föds på nytt. Målet för en hindu är att bryta det eviga kretsloppet och nå frälsningen och befrielsen. Denna frälsning och befrielse från samsara kallas för moksha inom hinduismen. Moksha kräver att man lever flera liv där man utför goda handlingar. Inom hinduismen finns flera vägar som man kan använda för att nå moksha. Det handlar bland annat om kärlekens väg, kunskapens väg och gärningarnas väg. Kärlekens väg innebär att alla handlingar man utför ska göras av kärlek till Gud. För det som har kommit långt genom goda handlingar och genom att studera hinduiska skrifter finns det man kallar för kunskapens väg. Gärningarnas väg innebär att det är viktigt att man följer de plikter som finns i kastet man är en del av. I Indien finns ett kastsystem som är det man syftar på när man talar om olika kast. Kaster är en social indelning av människor i en hierarkisk struktur. Vilket kast du tillhör avgör vem du kan umgås med, vilka möjligheter du har att få jobb och vem du kan gifta dig med. Genom att samla på sig bra eller dålig karma kan man återfödas i ett lägre eller högre kast i kastsystemet. Inom hinduismen är allt liv heligt. Det innebär att man inte får skada eller döda det som är levande. Korna har en särskild ställning i hinduismen och är särskilt heliga då det tillför mycket till samhället.